Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. أنا حاوكم سلاحدين مسحونا سيمينا مصينا زلنا Det är er broder Saladin med er broder Sam. لوم ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኾን ዝበለጸ ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ድግል ፕሮግራም ሒዝና መጽና ኣለና Och idag har vi kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ንመዓልትና ብሉጽ ዝገብር ብሉጽ ናይ እግዚአብሔር ጥበብ ንካፈለሉ ፕሮግራም Det här är programmet som gör att vår dag liknar underbart tack vare det visheten som kommer från Guds ord. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ኣብ ጊዜ መከራ ጸልዩ እምበር ኣይትጨነቁ ዝብል Och dagens ord det är i prövningens tid be och oroa er inte. መጽሐፍ ቅዱስ ያዕቆብ ምዕራፍ 5 ጥቅስ 13 I Jakobsbrevet kapitel 5 vers 13 ከም ዝብል ኣብ ማእከልኩም ሓሳረ መከራ ዝጸግብ ኣሎ ይጸሊ ሕጉስ ዶ ኣሎ ይዘምር Det står så här: får någon av er lida ska han be, är någon glad ska han sjunga lovsång. ሪኹም ኣብ ማእከልኩም ሓሳረ መከራ ዝጸግብ ኣሎ ዶ ይምባዕ ይጨነቕ ኣይብለኒ För det står inte får någon av er lida gråt och sörj, det står inte så. ምክንያቱ ኢየሱስ ክርስቶስ ሓደ ካባኻትኩም ተጨኒቑ ኣብ ርእሱ ቁመቱ ሓንቲ እመድ ውስኽ የለን ይድብል Det är därför Jesus sa om någon av er bekymrar er och oroar sig så kan den inte ens göra ett hårstrå ert hår. ማለት ኣብ ጊዜ መከራኻ ኣብ ጊዜ መከራኺ ምጭናቕ ምንባዕ ወይ ምባል ካብ እግዚአብሔር መፍትሒ ትረኽብሉ መንገዲ ይኮነን Så i din tid där du lider, att du gråter och sörjer och är besviken, det löser inte eller det gör inte att Gud svarar på din bön. ምክንያቱ መጽሐፍ ቅዱስ ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ ይዝብል Och det är för att Guds ord säger oroa er inte på något sätt. ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎትን ምስጋናን ኣቀድመ ኣምላኽ ይፈለጥ እምበር ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ ይዝብል Det står vad än ni behöver be och kom med tacksamhet men oroa er inte för något. بخاله الزراربا ኣብ ጊዜ ጭንቀት ኣብ ጊዜ መከራ ኣብ ጊዜ ተሓልፉን ፈተናታት ናይ ህይወት ብጸሎት ዳኣሳዓሩ እምበረይ ብጭንቀትን ብንብዓትን ኣብ ይተረኹ Så i allt det ni går igenom i livet, prövningens tid, i svåra stunder där ni lider, be istället och besegra situationen med bön, men oroa er inte, sörj inte i den situationen, fastna inte där. ምክንያቱ መልሲ ናይቲ ኩነታት ጸሎት ናይ Och det är för att svaret till de omständigheter det är vår bön. መከራ ኣብ ህይወትኩም ብዝወስኸ መጠን ንስኹም ድማ ጸሎትኩም ወስኹ Så med det mått är prövning ökar er bön också. መከራ ኣብ ህይወትና ብዝበዝሕ መጠን ንሕና ድማ ኣቅድሚ እግዚአብሔር መንበርካኽና ይብዛሕ Så när tiden av prövningen ökas i våra liv, låt vår knäböjning inför Gud ökar också. ማለት ኣብ ህይወት ሓደ ጊዜ ጽልምት ዝብለሉ ጊዜ መከራ ዝመጸሉ ጊዜ ጸላእ ንፋስ ንህይወትና ዝሰደሉ ጊዜታት ኣሎ Det finns stunder i våra liv när prövningen blir väldigt mycket, när fienden skickar sin vind emot oss. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ኤፌሶን ምዕራፍ 6 ጥቅስ 13 Det är därför i Efesierbrevet kapitel 6 vers 13 ስለዚህ በተኣኪት መዓልቲ ምቅዋም ምእንቲ ክትክእሉ ምስ ኣስልጥኩምን ደው ክትብሉስ ብዘሎ ኣጽዋር ኣምላኽ ኣልዕሉ ይድብል Det står ta därför på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot det på den onda dagen och stå upprätta när ni fullgjort allt. ማለት ዝኣኪት መዓልቲ ዝብላ ዘሎ ኣብ ህይወትና ጸላኢ ብፍሉይ ዕላማን ብፍሉይ ፕላንን ንዓና ንምጉዳእ ንዓና ንምጭናቕ ፕላን ኣውፂኡ ኣሊሙ ዝመጸሉ ጊዜታት ኣሎ Så den här onda dagen som vi beskriver så här, det är den dagen där det fienden har planerat och gjort stora planer för att strida emot dig i en specifik händelse i ditt liv. Och det finns sådana där dagar. ንፋሳት ኣዝዩ ህይወትና ዝበዝሐሉ ጊዜታት ኣሎ Det är sådana där stunder där det bara blåser fullt håll mot våra liv. ስለዚ በታ መዓልቲ ትያስ በቃ ነቲ ናይ ጸልማት ኣጀንዳ ፍሕሶ ምቅዋም መታን ክትክእሉ Så för att kunna strida emot den dagen och kunna hålla er, stå emot den. ብዘሎ ኣጽዋር ኣምላኽ ኣልዕሉ ይድብል Det står ta därför på er hela Guds vapenutrustning. ብኸዩ ተጨንቁ ይኮነን ዝብል Det står inte gråt och sörj och var stressade. ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ ህይወቱ ንምሃር Låt oss lära oss av Jesus Kristus. እታ ናይ ጸልማት ጊዜ ኣብ ህይወቱ ምስ ኣኸለት När den där svåra dagen kom i hans liv. መጽሐፍ ቅዱስ ከም ዝብል ኣብ ሉቃስ ምዕራፍ 22 ጥቕስ 4 Så när vi går till Lukas evangeliet kapitel 22 vers 40. ኣብታ ስፍራ ምስ በጽሐ ኸዓ ናብ ፈተና ከይተኣትዉ ጸልይዎ ዶም ንሱ ኸዓ ካባታቶም ዳርባ እምኒ ዝኣክር ርሒቑ ተንበርኪኹ ጽሊ ነበረ Det står i vers 40. När han kom till platsen sade han till dem, be att ni inte kom i frestelse. Och han drog sig undan från dem ungefär en stenkast och föll på knä och bad. ኢየሱስ ክርስቶስ እታ ናይ መጨረሻ ናይ ፈተና ከባድ ሰዓት ኣብ ህይወቱ ከም ድመጸት ምስ ፈለጠ
När Jesus insåg den svåraste stunden i hans liv när den kom, ፈተና ይሞጾ ከም ዘሎ ምስ ፈለጠ när han förstod att det håller på att komma prövning mot hans liv, መዳን ኣብቲ ፈተና ከይወሓጥ ከይተርፍ ነገር ግን ነቲ ፈተና ስዒርዎ ንክወፅእ ተኺሉ ናብቲ ናይ ጸሎት ስፍራ ይኸይዱ för att inte bli uppäten av det prövning som kommer och inte stanna kvar och sörja där, så gick han direkt till det där han kan besegra den här prövningen. ንሕና ድማ ከም ጎይታ ንኹኑ Så låt oss bli som vår Herre. ፈተናታት ክንርኢ ከለና ናብ ናይ ጸሎት ስፍራና ንእትዎ Så när vi ser prövningen mot oss, låt oss springa till vår bönekammare. ምክንያቱ ናይ ዓወት ቦታና ንሱ እዩ För vår segerplats är vår kammare. ንሃዋርያት ድማ ከም ኢልዎም ኣብ ፈተና ንኸይተኣትዉ ጸልዩ ንቑሕን ኢልዎም Och det var därför han sa till sina apostlar, för att ni inte ska komma i frestelse, be och vara vakna. ፈተና ኣብ ህይወትካ ክመጸካን ኣብ ፈተና ክትኣቱን በበይን እዩ Att komma i att få frestelse och att gå in i din frestelse är två olika saker. ናይ ጸሎት ሰባት ፈተና ይመጾም ኣብ ፈተና ግን ኣይኣትውን እዮም De som är bönemänniskor, de kan få frestelse mot sig, men de fastnar inte i frestelse. ማለት ኣብቲ ፈተና ኣይወሓጡን እዮም Så de blir inte uppätna av det prövning som kommer emot dem. ናይ ጸሎት ይወዙ ይብሎም ልጭነቑ ሰባት ግን ፈተና ይመጾም ጥራሕ ደይኮነ ኣብቲ ፈተና ይወሓጡ እዮም Men de som inte har böneliv, det är inte bara endast att de får prövning mot sig, utan de fastnar i den prövningen. ምክንያቱ ንምንታይ ኢና ክንጽሊ ዘድልየና ኣብ ግዜ ፈተና Varför behöver vi be i prövningens tid? ሉቃስ ምዕራፍ 22:43 I samma kapitel, Lukas evangeliet 22, vers 43. ዝብርትዖ መልኣኽ ካብ ሰማይ ተረኣዩ ይብል Det står, då visade sig en ängel från himlen för honom och gav honom kraft. ሪኢኹም ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብቲ ናይ ፈተና ሰዓትን እዋንን ምስ ተንበርከኸ ነቲ መጺዎ ዘሎ ፈተና ልዕሊኡ ዘውፅእ ዝብርትዖ መልኣኽ ተረኣዩ Så i det stunden när Jesus Kristus knäböjde sig i hans svåra stund och när han bad, så kom det en ängel som gav honom kraft som kunde ta ut honom utöver den situation han befann sig i. እዚ ማለት ኣብ ግዜ ፈተና ኣዚና ናይ ጸሎት ሰባት እንድሕር ኮይና ካብ ፈተናና ንላዕሊ ንሕና ኢና ንብርትዕ Så om vi är människor och bön, så i vår svåra stund så kommer vi få kraft som är starkare än den prövning vi går igenom. ብሓቂ እቲ ካብ ኣብ ዓለም ደሎ ኣባና ዘሎ ይበልጥ ዝብል ቃል ኣብ ህይወትና ንሪኦ Då börjar vi se det versen där det står, den som är i oss är större än den som är i världen. ብኸቢድ ኩነታት ተሓልፉ ኣለኹም Så om ni går igenom svåra prövningar, ብሓዳርኩም ንፋሳት ብርቲዕኩም ኣሎ i er äktenskap har det blivit mycket prövning. ናይ ጥዕና ፀገም የጋጥመኩም ኣሎ Börjar ni möta många sjukdomar i era kropp? ናይ ኢኮኖሚ ሽግር የጋጥመኩም ኣሎ Har ni ekonomiska kriser? ከይትጭነቁ Var inte oroliga. ጸልዩ Be. ሻሎም Guds frid.